Först ska jag väl säga då och tacka för att jag fick komma hit och träffa er allihop. Jättefint. Jag hoppas att jag kan mingla runt och prata med er sen. Och ni är hjärtligt välkomna att mejla mig om ni skulle vilja ställa frågor till mig så småningom. Får vi se om vi hinner lite i slutet också. Jag kan tillägga att om... Nu krånglar det igen förstås här. Eller? Ja. Jag kan berätta också att förutom det som nämndes här förut så har jag hållit på med det som jag ska presentera nu. Forskningen om de allra första två åren. Hur barn fungerar i samspel med sina döva föräldrar. Nu kommunicerar det naturligtvis inte. I alla fall så kan jag berätta att den här föreläsningen är indelad i tre delar. Den första delen vill jag beskriva vad är språkande då och vad är interaktion och samspel? Och hur startar det här? Tack. Alltså grunden för språklärande. Och i den andra delen så vill jag då tala om det visuellt orienterade, den visuellt orienterade interaktionen. Vad är det för någonting? Hur ser den ut i döva familjer där föräldrarna är döva och barnen är döva? Och sen vill jag avsluta med att vi funderar kring vad kan vi lära av det här? Vad kan vi lära av de här familjerna för arbete med tidig intervention? Kan vi utgå från det och varför skulle vi göra det då i så fall? Så det är utgångspunkterna för den här föreläsningen. Samspel och interaktion, det har vi hört förut också. Det är ju inte bara språk. Det är så väldigt mycket mer. Alltså, för att vi överhuvudtaget ska lära språk så måste vi mötas och interagera med varandra. Och det sker på väldigt många olika sätt. Och det, vi vet från forskningen att det räcker inte bara att passivt ta emot språk. Till exempel finns det studier där man har tittat på om barn möter en person mycket tidigt under sina första två levnadsår som interagerar med ett språk som inte är deras eget hemspråk. Om man jämför med vad som händer sen med om man får bara titta på film med det språket som inte är ens eget. Och vad händer sen? Så ser man alltså att den interaktionen som har skett med en person finns alltså upplevelser kvar av. Medan den interaktion som man bara passivt har tittat på, till exempel genom video, inte finns kvar någonting av sen. Och vill ni veta mer om just den där forskningen så får ni gärna höra av er, för det är väldigt intressant. Men jag kommer inte att uppehålla mig där. Men vi kan bara konstatera att det räcker inte med att bara utsättas för talspråk eller teckenspråk och så via video och så, utan vi behöver interagera med de här verktygen som talspråk, teckenspråk, mimik, gester, rörelse, allt. Ja, ögonkontakt, allt vad som ingår i samspel för att språk ska komma igång. Och det ska jag prata lite mer om. Men om vi börjar med en filosofs som uttrycker det så här. Mitt språks gränser betyder min världs gränser. Det är ett motto som har följt mig genom åren som forskare. Det säger väldigt mycket om vad språk betyder för oss människor. Att det är först när vi verkligen kan sätta de här begreppen, språkliga begreppen och uttrycken på våra upplevelser och så, som vi kan utvidga vår värld. Den här powerpointen kommer att ligga på hemsidan sen, så då kan ni titta tillbaka på det här. Utom de filmer som jag kommer att visa, för det har jag bara tillstånd att visa just på en konferens, så det kommer inte ligga kvar. Men det andra, så det är textmässigt och så kan ni, och länkar och så kan ni kika på sen. Två andra teoretiker som uttrycker sig så här.
För att man ska kunna förstå vardagslivets verklighet måste man alltså förstå språket. Så det är klart att språk och våra begrepp betyder otroligt mycket, förutom allt det andra som också är samspel och interaktion. Grunden då för att kunna utveckla ett språk är mentaliseringsförmåga och förmåga till intersubjektivitet. Det är liksom grunden för att det ska hända någonting i interaktionen och språk komma igång och utvecklas. Vad är det då? Jo, om vi börjar med mentaliseringsförmåga så handlar det om förmåga att uttrycka och förstå andras intention och föreställningar. Och att agera utifrån det. Så hur används det då? Jo, det används till exempel till att kunna, har du en mentaliseringsförmåga så kan du tänka dig in i och förklara och förutse andras beteenden. Och du kan tolka kommunikation därför att du också kan tänka så här, vad vill den här andra, alltså kommunikativ intention, vad vill den här andra människan säga mig? Och du kan också tänka kring, vad behöver jag säga för att lyssnaren ska förstå? Och det märker vi att det är under utvecklingsprocess under förskoletiden när barn säger någonting rätt, taget rätt ut i luften, det har ni varit med om allihop, och så säger man nu vet jag inte vad du pratar om, och så förklarar barnet lite till och så kan man fortfarande inte riktigt hänga med därför att du själv inte har varit med där i den situationen, därför har du svårt att förstå berättelsen. Så det utvecklas under hela förskoletiden, den här mentaliseringsförmågan, men det används också till annat, som att kunna ljuga. Du kan inte ljuga om du inte kan föreställa dig vad andra tänker om det du säger. Och du kan inte skoja och berätta roliga historier. Du har svårt med empatisk förmåga. Men det har också konsekvenser för läs- och skrivlärande och läs- och skrivande. När du producerar en text så behöver du veta vem som ska läsa den. Vem ska tolka den här texten? Och när du läser en text så behöver du förstå, vad vill den här författaren mig med den här texten? För att du ska kunna gå in i text. Så det här alltså har vittgående konsekvenser mycket långt fram i under hela vårt liv. Och det handlar också om att kunna omsätta teori i praktiken. Intersubjektivitet då? Jo, det innebär en känsla av delad upp. Alltså att du har en förmåga att uppleva och en känsla av delat engagemang. En känsla av delad uppmärksamhet. Och en känsla av delad erfarenhet. Så det är inte så att det nödvändigtvis måste vara verkligen en delad uppmärksamhet eller engagemang. Utan det är känslan av det som är det väldigt, väldigt viktiga. Vi utvecklar den här förmågan också över tid. Det lilla barnet förstår ju då nödvändigt, alltså känner kanske nödvändigtvis inte den här delade uppmärksamheten. Men föräldern upplever att det finns en delad uppmärksamhet, ett delat engagemang och att vi upplever samma sak, du och jag. Det är intersubjektivitet. Ett annat begrepp som också förekommer i forskning kring det här området är maternal mind-mindedness, som en forskare som heter Mines myntade. Och det handlar om att föräldrar känner in sina barn. De har den här förmågan till intersubjektivitet och de känner in sina barn och tror på att de tar emot och har en förmåga att ta emot det du vill säga. Och när de gör det så talar de till barnen på ett visst sätt. De agerar
tillsammans med barnet på ett visst sätt. När de upplever den här, jag förundras över mitt barn och mitt barn förstår mig. Och jag, alltså vi är du och jag, vi är ett och vi förstår varandra. Och när de gör det sätter de ord på de upplevelser de själva har, att barnet har. Vilket gör att språk triggas igång. Ett sånt exempel har jag här på ett YouTube. Om det nu fungerar, ska vi se här. Ja? Tell me more. That's very serious business. Syns det inte? Men. Yes, it is. It's very serious. Det här blir en lång föreläsning. Men ni hörde, ni som hörde och ni såg det som tolkades, att barnet sitter och bara ba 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 ba. Så hon är jättegullig, så hoppas inte att vi får se henne. Och mamman kommenterade ba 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 genom att också sätta ord på det hon tänker att barnet vill säga. Vi ser om vi kan få se det. Yeah. Yeah. Tell me more. That's very serious business. Yes, it is. It's very serious. Oh. Yes, I'm not very stimulating conversation. Oh. You got a cough still, don't you? Anything else you'd like to add to that? No. Okay. Nu ska jag se om jag hittar tillbaka till min PowerPoint som är här någonstans. Där. Så. Och fortsätta. Så vad föräldern gör här är ju att lägga ord, syns det nu inte igen? Att lägga ord, jag ser här, de ser och jag ser, man kan se här. Nej, nu kan jag inte se från någon annan bort. Föräldern lägger ord och begrepp och kunde lika väl lägga tecken där för att kommentera det barnet gör och tycks vilja säga. Och på det sättet triggar man igång barnens språkliga utveckling så småningom. Vilken modalitet man använder, om man använder alltså teckenspråk eller talspråk, är oväsentligt. Och det visar också forskning att det är oväsentligt. För det ska jag alldeles strax komma in på. Döva barn i döva familjer och hörande barn i hörande familjer så utvecklar den här förmågan till mentalisering och intersubjektivitet på samma sätt och i samma utvecklingssteg. Och det här bottnar i en forskning som, där man har börjat egentligen med att titta på hörande barn i hörande familjer under de första två levnadsåren. Och sen har man intresserat sig för hur ser det då ut om nu de här barnen fungerar väldigt väl. Hur ser det då ut för barn inom autismspektrumstörning? Och den här forskningen är gammal och det var då man kom på det där med att, som vi nu vet är fel, att det hänger inte ihop med
Alltså att barn inom AST, alltså autismspektrumstörning, utvecklar den här förmågan väldigt, väldigt, väldigt sent om de gör det. Och det är ett inlärt beteende. Och man trodde då från början att det handlade om mödrar som inte kunde knyta an. Och man la inte så stor vikt vid språk och hur språk ser ut. Och man talade om toftiga miljöer och så, att det var det som var orsak. Så därför börjar man också när man förändrade synsättet på barn med autism inom autismspektrumstillstånd, så förändrade man sitt synsätt till att förflytta frågan till: vad har språket med det hela att göra? Det som sägs och interaktionen, vad har det med saken att göra att barnen utvecklar den här mentaliseringsförmågan? Så då börjar man titta på barn som inte har expressivt språk, men har impressivt språk. Alltså kan förstå språk, men inte själva kan uttrycka sig så bra. Till exempel gruppen barn med cerebral pares. Så då börjar man titta på den gruppen och så funderar man på hur ser deras utveckling ut. Och då såg man att den också hade en försening. Men att de här barnen kommer igång ganska så snabbt ändå under skoltiden och så. Och då funderar man, har modaliteten betydelse? Alltså om man använder ett manuellt språk eller ett teckenspråk ihop med allt det där, gester och så, har det betydelse i sig? Därför att de här barnen som har cerebral pares hör ju och använder, tolkar auditiva signaler. Så då startade man projekt där man fick tag i döva barn till hörande föräldrar. Man såg att de hade precis samma försening som barn med cerebral pares. Och då funderade man på, det är alltså inte modaliteten i sig som har betydelse för det här, utan det måste vara samspelet i sig. Men då måste vi ju titta på döva barn till döva föräldrar, för i så fall skulle de barnen ha samma utvecklingssteg och utvecklas på samma sätt som hörande barn i hörande familjer. Eftersom språket finns där i båda grupperna. Och så har man studerat det och sett att det är faktiskt så också. Att de barnen utvecklar den här mentaliseringsförmågan på samma sätt. Under förutsättning att de här miljöerna, hörande miljöerna, teckenspråkiga miljöerna, är bra miljöer. För det är klart att om man inte bryr sig om, sitt barn i vilken miljö som helst så sker ju inte utveckling på samma sätt heller. Så det är klart att det har betydelse. Och då är vi återigen det här att det är inte bara språket i sig som har betydelse, utan det vi funderar nu på som är nästa steg i det här forskningsområdet och som jag är involverad i och har varit de senaste åren. Det är vad i den här tidiga interaktionen har betydelse. För nu finns det en teoribildning som säger att de första 6 månaderna har otroligt stor betydelse för att skapa den här interaktionen, språk eller icke-språk, manuellt eller talat är oväsentligt, men att få igång den här, trigga igång den här interaktionen som vi såg på den här filmen, den hörande mamman med det hörande barnet göra. Så det är det vi har då tittat på. Och då skapas det olika teorier kring orsakssammanhang eller samband som vi funderar kring vad som har betydelse under den första spädbarnstiden. Och en faktor där, den andra orsak B som står där, det är att detta startar väldigt, väldigt tidigt. Och det skulle kunna förklara varför teckenspråkiga barn i hörande familjer är försenade. Alltså har en försening av den här förmågan. Därför att de här familjerna kommer igång senare med sin interaktion med sitt barn. Och är ofta vilsna den här första tiden. Vet inte vad de ska göra. Och så. Det andra är det att vi eller det första som står här, det är ju att vi sätter ord på det barnet gör, säger, babblar, visar och så. Så sätter vi ord på, vi språkliggör det barnen faktiskt försöker uttrycka, eller vi uppfattar dem som om de uttrycker. Och den sista punkten här är att vi anar att barn har mycket större språklig kompetens mycket tidigare
än vad man förut har sagt. Vi säger att runt ettårsdagen för hörande barn så kommer de första orden. Och då börjar barnen först då att använda talspråk. Men eftersom döva barn använder tecken tidigare. Jag har filmer till exempel där barnen använder tecknet hund som är så lätt att utföra. Och jag har en filmsekvens på, en ganska lång filmsekvens till exempel på en liten tös som är 6 månader och 2 veckor. Som tecknar hund flera gånger. Och det är ju väldigt, väldigt tidigt. Men hon är inte exceptionell på något sätt. Utan det här kommer tidigare. Och då, det gör ju att döva kan visa vägen för vår uppfattning om vad barn faktiskt kan. Och vad ett barn faktiskt kan uppfatta. Och vad barn skulle kunna uttrycka om de hade medel att göra det. Och vilket är trist om man för vissa grupper barn inte erbjuder. Ja, nu vet jag inte om jag vill visa nästa. För det går väl inte det heller. Är tekniker med på noterna? Nu ska vi se om det går. Det kan gå för den andra. Nej. Nu ska jag bara stoppa det. Det här ska jag berätta lite grann om det här. Det här är en sekvens som säkert många av er har sett. För jag vet att den är väldigt spridd, men den tål att ses igen. För att visa teckenspråk ett exempel på hur man möter sitt barn. Och så. Hur en döv vuxen förflyttar sig nära barnet och hur man är nära när man kommunicerar. Ni behöver inte förstå teckenspråket, jag förstår det inte heller. Jag tror vi förstår ändå. Alltså vi förstår interaktionen och samspelet i alla fall. Men när pappa möter sitt barn i interaktionen. Och barnet svarar upp på. Och egentligen är det barnet som tar initiativ till vad barnet vill att pappan ska göra. Och pappan har förstått det redan tidigare. Vad barnet vill när barnet gör det här. Och man hör i början hur det här barnet gråter och klagar och är irriterad och så på det som sker. Ja, ja, du kan sätta igång det. Titta på barnets hand. Föräldrar som förundras över sina barn är helt underbart. Så nu ska vi se om vi kan få upp den här powerpointen nu då igen. Där är den. Åh! Vi ser den! Det är fantastiskt. Nej. Så de här grundläggande villkoren för att interaktion ska ske är föräldrar som tror på sina barn och vill interagera med sina barn. Och detta sker väldigt tidigt i barnens utveckling. Det här bygger på en gemensam uppmärksamhet. Att vi har gemensam uppmärksamhet på någonting. På varann. På någonting annat som pappan här med sitt lilla barn på händernas form och på handalfabet. Och i sin tur är den här gemensamma uppmärksamheten, det är nödvändigt då att,
att det sker en intersubjektivitet. Alltså att föräldrar och barn upplever att de har en gemenskap. Att de har en känsla av gemensamt fokus på något sätt. Och det är i sin tur är nödvändigt för att den här mentaliseringsförmågan ska dra igång och komma igång. Som i sin tur är nödvändigt för språklig utveckling. Som i sin tur är förutsättning för lärande. Så allt det här som sker väldigt tidigt med den här gemensamma gemenskapen, den är väldigt, väldigt viktig för barnens språkliga utveckling och hela framtiden. Så vad kan vi då lära av döva familjer? Jo, i mitt projekt så vågar jag påstå att resultaten visar för det första att generella resultat, alltså att för det första att föräldrar som är döva vet på något vis. Jag tror inte att de vet det medvetet så de kanske kan uttrycka det, men de vet i sig själva därför att vi är fördisponerade till samspel. De vet att de måste göra något för att få och behålla barnens, de här små, små späda barnens uppmärksamhet. Och de agerar utifrån det. Och vi ser också saker som händer med barnen. Att barnen faktiskt härmar föräldrarnas sätt att göra detta väldigt tidigt. Och man talar om visuella strategier som döva har för att upprätthålla och få kontakt med sina barn. Och de strategierna de är tidigare beskrivna i forskningen. Och två forskare har sammanställt en massa forskning för att se olika sätt att få uppmärksamhet, att behålla uppmärksamhet hos sina små barn. Och de har punktat i de här punkterna. Jag ska bara kort nämna dem. För det såg vi också i vår studie att de finns hos de här döva föräldrarna med sina döva barn. Som vi följde. Vi följde alltså 12 barn under 2 års tid. Och filmade dem ett par gånger varje termin. Alltså ungefär 6 gånger per år. Och så följde vi deras utveckling så. De använder någonting som man i engelsk eller anglosaxisk litteratur kallar för tapping. Jag hittar inget bra ord. Så är det någon som kan komma på något bra ord för det? Eller normen kanske har ett väldigt bra ord för det som vi kan låna till Sverige. Det vore himla kul. För att det är så jobbigt att behöva använda de här engelska begreppen. Men de kallar det för tapping. Och det ser ni döva göra det här. Alltså, när man... Ni vet, ja. Så får man kontakt. Så ser man på varandra och så får man kontakt. Men de flyttar också barnet väldigt mycket. Och ibland, när jag visar det för hörande som inte vet någonting om döva, visar filmer för dem. Så vi har bland annat haft en referensgrupp i projektet. Så när man visar för dem så säger de, men herregud vad de hanterar. De håller ju knappt om barnen när de är alltså, ett par veckor gamla. Jag har de tidigaste filmerna från 1 månad och 2 veckor gammalt barn, alltså 6 veckor gammalt barn. Och de hörande tycker att de hanterar dem. Och varför lägger de inte barnen in till sig som hörande gör? Varför gör de inte det? Utan de hanterar barnen hela tiden, förflyttar barnen hela tiden. Men det bygger ju på att man vill upprätthålla, se till att barnen har en möjlighet att också uppfatta vad som sker i omgivningen. För om du lägger barnet på din axel så är de väldigt begränsade att förstå, uppfatta, se och lära sig intressera sig för vad föräldrarna säga för något. Yeah. Så man flyttar barnet väldigt mycket så att barnen ska kunna se. Man håller också barnen väldigt ofta på ett sätt som är väldigt som krånglar till det för dem. De får liksom hålla liksom så här för att kunna teckna med en hand. Ni som är döva, ni vet precis hur ni har gjort för att det ska liksom funka. Ofta lägger man barnets huvud i sin hand och sen ligger barnen när de är riktigt riktigt små på mammas eller pappas arm med fötterna på varsin sida av armen. Och så hanterar man dem så här för att stödja nacken och så. Och det ser väldigt virrigt ut för hörande. De tycker att uff vad de hanterar barnen. Men det är ju ett sätt att, jag har en sekvens där pappan kommer in i rummen. Så håller mamma så hon håller på att prata med sitt barn. Så lägger hon ibland så här. Ibland så här. Och tecknar med det då med en hand så. Och så kommer pappan in i rummet och då så säger hon, titta
Titta pappa, säger hon. Och så vrider hon barnets huvud. Lite försiktigt så det inte går av. Så att barnet kan se. Hon vrider sig själv. Så kommer pappan in i rummet och så pratar han och interagerar med sitt barn. Under tiden håller mamman barnet på det sättet hela tiden. Så det är ett sätt att förflytta barnet, att hålla barnet så som är annorlunda. Man ser också att de, fast det har vi sett otroligt lite i vårt material, men i den internationella litteraturen beskrivs det att föräldrar håller sina händer på barnets bröstkorg för att kunna uppfatta om de gnäller, piper till, rör sig, alltså om de ljudar på något sätt. Sen kramas man och kittlas och så för att få uppmärksamhet mer än hörande föräldrar gör, eftersom hörande använder sin röst mer. Så det är väldigt mycket killandes och pillandes på barnen. Många som pillar med ett pekfinger så, och tapping med ett pekfinger lite försiktigt på barnet. Så man pillar på barnets kind och så för att få den här ögonkontakten. Det är en strategi. En annan strategi är att teckna på barnet. Det gör man jättetidigt, även på de allra, allra minsta. Den här mamman förut som vred barnets huvud lite försiktigt, hon tecknar väldigt mycket på barnen. Hon går omkring och så pratar hon med sina vänner, eller pratar med mig eller pratar med pappan och så. Och lägger tecken på barnet istället för på sig själv. När det är möjligt att göra det. Och man förflyttar sig in i barnets synvinkel eller i barnets synfält. Jag har en jättekul ett exempel där en mamma, för att eftersom barnet är bara 2 månader gammal så faller huvudet hela tiden, så hon tecknar och rör sig för att få ögonkontakt så att hon hela tiden måste nästan hoppa upp och ner sådär. Så att hon gör gymnastik. Så hela tiden, hon försöker hela tiden få kontakt med barnet så att barnet ser, och så tecknar hon hela tiden, så förflyttar hon sig och så ålar sig omkring så här för att ha kontakt med barnet. Och sen väntar man också in ögonkontakt innan man startar teckna. Så det är en strategi. Men den där punkten skulle jag vilja att vi utvidgar. För vi ser nämligen något nytt i vårt material som vi upplever inte tidigare är beskrivet. Jag kommer till det strax. För det vi ser i vårt material som inte tidigare beskrivet, det är att man skakar barnet lite lätt. Det låter hemskt, men det ser inte hemskt ut. Men man rör det lite försiktigt så. Så får man kontakt, så lägger man ner barnet och så tecknar man. Vi ser också att man faktiskt tecknar till barnet, se på mig, väldigt tidigt, alltså redan innan ettårsdagen. Se på mig. Och man förflyttar tecken. Man till exempel tecknar bil framför barnet och barnet är med. Man ser att barnet ser. Mamma ser att barnet ser eller pappa ser. Och så förflyttar man tecknet dit där leksaksbilen är. Och sen pekar man. Så man förflyttar ofta tecken så framför barnet. Och barnet följer då med sin blick så. Det som jag vill lägga till här nu då, det är att vi ser perifert tecknande. Och det är väldigt intressant. Därför att en farhåga som många hörande säger och lyfter fram, det är ju att döva barn får alltså mindre antal eller mängd språk, eftersom språk bara kan ske mellan döva och man ser på varann. Så säger man. Så uttrycks det i litteraturen. Men vi ser att, och det vet vi alla egentligen, alltså jag har jobbat med de här barnen i 30 år. När jag sen såg det i mina filmer så sa jag, men herregud, det har jag väl vetat hela tiden. Egentligen. Men varför tror vi då att barnen inte uppfattar med sitt perifera seende? Och risken är ju då att man säger till föräldrar att ni måste få dem att titta. Och sen kan ni börja teckna. Men döva föräldrar fortsätter bara att interagera av 2 anledningar. För det första att få
Får barnets uppmärksamhet kan de göra det. Barnet är koncentrerat på någonting och sen så tecknar man i barnets perifera synfält för att barnet ska titta upp och undra vad säger hon nu för någonting, mamma? Och den andra anledningen är för att barnet och mamma eller pappa ska kunna gemensamt fortsätta att fokusera på den där bilen till exempel. Så kan man teckna i barnets perifera synfält. Så barnet kan titta på den här leksaksbilen. Jag kan fortsätta att benämna den i den mån det går. Det är lite svårt att säga röd och få till exempel. Det blir så. Då måste du ner. Men du kan säga en hel del där i barnets perifera synfält utan att förlora kontakten med barnet då. Och barnen då? Vad gör barnen då? Har barnen sådana strategier? Det har vi tidigare inte sett beskrivas i litteraturen. Vad använder barnen för strategier? Ja, de härmar det här med tapping. De gör precis som sina föräldrar. Det startar väldigt tidigt, alltså redan under det första levnadsåret. Någonstans runt ettårstiden har vi sett det första gången att barnen gör så här. Innan dess så placerar de ofta en hand eller så, tills de får kontakt med föräldern. Då de pekar eller försöker uttrycka vad de vill. De håller också föremål i föräldrarnas perifera synfält tills de får kontakt så att de kan be och få veta vad detta är för något. Hur tecknar man det här typ? Vad är det här? Eller jag vill leka med det här eller jag vill det här. Och de använder sig av perifert tecknande också tidigt när de börjar få igång sitt teckenspråk. Men de väntar också ibland in sina föräldrars ögonkontakt. Så att det där med att vänta in innan man startar har förmodligen en betydelse som jag gärna skulle vilja fördjupa mig. Eftersom det försiggår både hos föräldrarna och hos barnen. Så frågan är när väntar man in och när väntar man inte in? När tecknar man perifert och när väntar man in en riktig ögonkontakt? Och har det särskild betydelse i interaktionen och samspelet då? Vad kan man göra av allt det här, den här kunskapen då? Vad handlar det här om? Dels tror jag att föreläsningen igår till exempel så nämndes det här med dövt sätt att vara. Att man lär sig det som kodabarn, ett dövt sätt att vara. I litteraturen beskrivs det i sammanhang som handlar om bland annat om läs och skriv, där jag mötte. Det finns säkert i många andra sammanhang också. Döv epistemologi brukar man tala om. Hur man uppfattar världen utifrån att man ser den. Att man är en visuell person. Och jag tror att där har vi liksom... Där någonstans har vi knutpunkten, där har vi det där väldigt viktiga som vi behöver komma ihåg och jobba med föräldrar som har fått hörande föräldrar som aldrig har mött den här världen och inte vet någonting om hur döva fungerar. Men har sitt döva barn som de ska stödja den allra första tiden innan den där operationen kommer till och sen. Så jag tänker mig att vi kan lära att ett visuellt orienterat samspel fungerar väldigt väl om vi lär av döva och att barn förstår mer än vad vi tror. Om vi ger dem möjlighet att förstå. Och att barn registrerar också det som händer i sitt perifera synfält. Att vi kan använda döva föräldrars visuella strategier för samspel. Och att vi kan förutsätta att barnet är med och vill samspela. Och då tänker jag mig en modell för intervention där vi faktiskt medvetet jobbar med visuella strategier. Medvetet jobbar med mimik, gester, rörelse, placering, teckenspråk och talspråk. Och skulle vi kunna göra det tillsammans med döva föräldrar med små döva barn vore det helt underbart om det gick att organisera några sådana föräldraklubbar eller föräldrakurser. Och att vi inte börjar där man börjar nu, det som är nederst i min modell, utan man börjar någonstans med okej, de screenas, men sen behöver man psykosocialt stöd och man behöver pedagogiskt stöd innan man ens
komma igång med allt det där andra. Jag önskar att man i det sammanhanget fick. Nu har jag skrivit döva vuxna, och då menar jag döva vuxna tonåringar. Men jag skulle också gärna vilja att man medvetet använde döva föräldrar. Men de behöver först bli lite medvetna om vad de faktiskt gör med sina barn, så att de också kan uttrycka det, vad de faktiskt gör med sina barn. För jag tror att mycket av det som jag har berättat om är väldigt omedvetet. Och då tackar jag för mig och för att ni lyssnade på mig. Det var jättetrevligt att vara här i Trondheim. Tack!